You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll help you. That's all. You got the floor. It's on the way. I'll get back to it then. I'm on the clock. What you want? Some wheels? That's four.
kan jag claima en till en bil jag har fått. Väldigt konstigt. En bugg här. Du sa ju. Det har jag gjort en gång förut också. Det blir på andra bilar också för oss. Här. Här är spännande. Här är spännande. Spännande ut. Lunga. Okej. Här är spännande ut. Här ser cool ut här. Här köper jag. Jag köper. Jag håller den förut. Ja, upp med den. You're through to your garage. You need me to bring you a ride? Jag kollar alltså. Inte om jag inte har den förut. Så. Okay. Heter det, men heter GT. Om det heter GT. Då har jag följt. Det är vad omis. Så vi drar en plats. Då blir det inte det. Då blir det inte färdigt. Jag ska gå back to work. Och så mycket. Kör bara. Åh! Det är bara 96 miljoner. 96 miljoner bara. Jäklar. Jag ska se om här videon och samtal här. Så jag har köpt sina bilar. Hejdå.